Tre människor skadades och över 70 personer greps av polisen efter ett bråk i Köpenhamn på torsdag morgon. Polisens stormning av det omstridda ungdomshuset i stadsdelen Örebro fick ett våldsamt förlopp. Ungdomar slogs med polis och gatustenar flög genom luften och sopcontainrar vältes och sattes i brand. De gripna har förts till olika polisstationer runt om i Köpenhamn. Polisaktionen mot ungdomshuset strax före klockan 7 på morgonen beskrivs ha haft en militär prägel. Området spärrades av och polisen besprutade huset med skumladdade vattenkanoner, vilket täckte fönstren. Samtidigt luftlandsattes polisen med helikopter på ungdomshusets tak. Polisbilar rullade upp i kö och i löpande som sagt få sekunder var hela huset omringat och de tog livsopdaterade. Helikopterna kom ned i en meget lav højde. Vi er toppen af træerne der, hvor helikopteren er nede, og jeg har aldrig set noget lignende. Demokratien, jeg knibler! Det er demokrati! Gå her, ikke andet! Ungdomar i själva huset rapporteras ha hållit sig lugna. Men bråk uppstod mellan polis och ungdomar som skyndat till från andra stadsdelar. Ungdomar byggde barrikader och kastade gatstenar. Kampen om ungdomshuset som sålts till en frikyrkoförsamling och ska rivas har under det senaste halvåret resulterat i flera våldsamma upplopp i den danska huvudstaden. Efter förmiddagens kravaller manar Danmarks justitieminister Lene Espersen till lugn.